Dagsbrød. Den gudomlige double egg twist. Twist, lite svårare trick, kanske inte något man vill börja med på hård mark. Så det är bra om man har någonting mjukt, sandlåda, tjockmatta eller sån här superlyxen, en skumgummigrop. Det viktiga att kunna innan ni börjar med D-leg twisten är att kunna en riktigt bra D-leg. En D-leg där ni går högt upp, mycket fallhöjd. När ni kan det, då kan ni börja experimentera med hyper, så att ni går över och landar på andra benet. Ni kan även börja testa hur det känns att bara rycka till lite i slutet. Ni kommer ett litet varv till, alltså ett halvt varv till. Sen när ni är redo för att testa med twist, kör helst på grop eller på tjock matta. För att kunna twista så måste ni sträcka på er och bli raka. Och det gör man ganska automatiskt när man tänker skruv. Så armarna ut i D-leggen. Kan man göra en D-legg här ute så är det bara sträcka på sig och in med armarna. Då kommer skruven automatiskt. Kom ihåg att ni måste ha en kraftfull D-leg för att kunna göra skruven. Är den kraftfull nog, då kommer ni inte komma runt i skruven och antagligen landa på sidan. Tänk på det. Ta i allt vad ni har i D-legen så kan ni chilla i skruven. Om ni kan Rudy eller Side Snap sedan innan så kommer ni ha mycket, mycket lättare att lära er D-leg twist. Vanliga fel i D-leg twisten är att man inte gör en D-leg utan att du går direkt in i skruven. Ett annat fel är också att man inte kommer runt och då har man väntat för länge med att göra skruven. Man måste göra den när bena pekar klockan 12. Det är det bästa. Ett annat vanligt fel är att man inte går in och blockar. Så att istället för att kliva in här, fötterna framför dig, så blir det att du kliver in på överkroppen här. Det som händer då är att man färdas alldeles för långt. Du får inte höjd nog för att komma runt. Och man kraschlandar. När ni får in känslan på D-leg twist så kommer ni ha användning av det andra tricks. Ni kan lägga in D-leg twisten i slutet av något. Till exempel full D-leg twist, B-twist, D-leg twist och Hurving Wacker. Och det var allt för idag. Hoppas ni har D-leg twist och kan battla mig i SM. Tjena grabbar!